Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det så att jag har med mig en gäst, Isak Rosenwing, som de sa i Foundation, va? Ja, Rosenwinch. Rosenwinch. Bra amerikanskt uttal. Och idag ska vi köra en bagshop och se om jag kan slå dig. Idag är du 918 rated. 919 rated. Ja. Så att detta kommer bli en jäkla utmaning. Men vi kommer flippa på varje hål vilken bag vi tar. Så man kan få spela med sin egen och vi kan få byta. Så att varje hål så flippar vi. Du är gäst, du kan få börja flippa. Ja, kör vi varannat 10, varannat. Ja, kan vi göra. Ja, så flippar man. Vi börjar med att flippa vem som börjar och vilken bag. Yes. Så börjar du att flippa så får vi se hur det hur vi startar helt enkelt. Är det upp så är det egen bag. Ja, det kan vi säga. Yes. Så egen bag. Egen bag. Och så flippa en gång till då vem som börjar. Ja. Upp så är det jag. Ja. Snyggt. Gött, då får du äran att börja på hål 1. Jag kör en K1 softberg. Tänk att den ja, flyger inte för långt och studsar inte så mycket. Det är perfekt. Aj då. Ja, det är en putt. Lite för rakt, men ja, som sagt, det är en putt i alla fall. Skönt att starta med sin egen bag. Då vet man vad man ska kasta i alla fall. Jag kör min egen reko som jag brukar köra på hål 1. Ah, det är hasselbuske! Bra kick. Mitt i fairway. All right, jag ligger långt ifrån så att det blir nog ingen birdie, men försöka lägga upp i alla fall. Sitt. Ja, helt ok. Ska vi se. Är den 9 meter någonting? Putta ju med samma disk, det är perfekt. Ja, det är riktigt bra. Även om vi byter då så har vi i alla fall samma putt. Åh nej, vad synd att du missade den. Och att du flög förbi korgen. Får inte fega på första hålet. Jag träffade ju en hassel. Inga problem. Det är lugnt. Det var synd. All right, då flippar vi vems bag. Och så är det jag på 10. Jag får behålla min bag. Vi kör en scorch. Lite understabil. Med en hyfsad fade. Så förhoppningsvis kan komma upp till korgen. Oj, tappade den. Men den går för tusen. Ja, den går ju fan bra där. Det var missrelease som heter duga. Yes. Jag kör en Horizon MD1. Försöker lägga en lätt hyzer hela vägen. Och missa träden bara. Åh nej. Och missa träden bara. Eller jag menar ja. Eller jag menar... Berg X får den där. Vi måste kasta lågt här under en gren. Kan gå hur som helst. Nej, det gick inte. Nästan bakom. Så försök. Kör vi samma igen, berg X. Så vi sätter den här. Får inte hamna efter tidigt. Nej, vad lågt. Aj, aj. Ingen bra start. Jag försöker putta härifrån. Jag är inte glad för att putta upp för. Men nu har Isak en långputt kvar för buggy. Så lägger upp för par kanske. Nej. Ja, plocka strokes. Åh, bättre än inget. Måste vi sätta för att inte hamna långt efter här tidigt. Långputt för Rosenwinch. Nej, dåligt. Tackas. Vänta upp.
En fin dubbel. Ja, en dubbel fick du till och med. Oj, oj, oj. Här är det Isak som har... Eller ja, det är du som har boxen. Och vi kör ju... Flippa. Ja. Varandras. Men vi kör ju samma putter och oftast puttar på detta hålet. Så jag funderar på om vi ska... Man får inte välja putter. Alltså putter då? Ja. Ja, visst. Ja, Bergex till exempel är okej. Okay. Ja. Men... ingen putter. Rimligt. Ska vi se vad vi har här då. Har vi ens... Har du några andra putter? Eller är det bara berg? Jag har... Zone OS, ja. Berg och Zone OS, ja. Det är en Fuse. Och det är Lizardo Kompass. Nu sa jag fel. Mindbender menar jag att jag... Ja, vi kör en Retro Fuse. Intressant. Tänk att jag puttar med den. Ja. Jäkla motvind nu helt plötsligt. Ja. Åh, går den in? Åh! Ja. Marginalt. Det var marginellt, ja. Du har ju en hel del olika grejer. Yes. En pixel. Två berg. Ja, de puttarna som inte är reko är ju, ja, är ju en Envy, Judge och Pixel. Ska vi söka oss på en Envy Rebirth. Rebirth Ace. Ingen kommer ihåg en fegis. Jag leder ju med två strokes också. Åh, oh, jäklar vad vinden lyfter den. Hej då! No, please, no! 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 Ja, den bara försvann. Jag tackar. Som sagt, vi puttar ju med samma så att det blir väl en reko härifrån. Men det var inte jättemycket lägen. Och så vill man ju inte... Nu vill inte jag hamna två strokes back bara för det. Det är lugnt. Jag testar en pixel med. Har inte hållit i dem än så. Trickshot är den. Ah. Nej, stanna med FF. No! Ja, den landar. Vad är hela friden? Nere filmar jag riktigt dåligt med den där. Jag trodde den skulle landa platt uppe på toppen och bara stanna. Det är alltså dubbel för mig nu om jag sätter den. Ja, Isak, för en enkel birdie. Kör vi en gammaldags hederlig flip där. All right, då flippar vi. Får se vems bag. Sin egen. Yes. Vi kommer köra en Crave. Frågan är om jag ska försöka komma ikapp nu då och gå för igellinjen. Fast det blåser ordentligt, men... kan vara värt ett försök. Ser bra ut, va? Ja, det är lite, låg. Lite låg. Ja, den tog mittenträdet, men jag ligger bra ändå. Bra för birdie. Ja. Här väljer du Explorer. Ja, men jag kör lite. Jag brukar köra en forehandlinje på den här, tror jag. Flexen. Ganska skarp vinkel för att bara försöka komma fram hela vägen till korgen. Se om det lyckas. Här man nära igår. Aj, ja, lite väl. Oh. Bra den kick. Kicken klagar vi inte på. Nej. Krasset däremot. Tack och bort. Vi ligger lika väldigt nära varandra. Ska vi se. Jag har lite jobbiga träd här. Foran Berg X. Ja, snyggt. Jag behöver det. Det är bra. Jag har hjälp. Nu måste jag ju försöka lägga fram den och jag funderar på en forehand Berg X jag med. Men flexlinjen, fast i och för sig, det är ju trädet bakom det.
Får visa hur jag skulle gjort det egentligen. Jag frågar om jag ska bara gå rätt igenom där i mitten. Lite låg, men skip. Ja, då, jag ligger vid kort. Skippa fram. En putt. Gött. Jag behöver strokes. Eftersom jag tabbade mig rejält. Jaha. Vi ser vi löser det här nu då. Gör om, gör rätt. Ja, troligtvis. Det är väl lite så, va? Vi gör en lite revansch. Det var inte så bra. Men... Ja, en putt. Långt ner höger förbi inget, korgen, inget men tidigt det är en träd, putt i alla fall. Ja, inget tidigt träd. Och jag ligger på 3-4. Mycket bra putt. Vackert. Putten upp där. Alltså jag är ju rätt nöjd så länge inte du drar ifrån mig en jäkla massa. Ja, med tanke på våra ratings. Ja. Jag har inte ens nämnt min rating i någon av mina videos för jag skäms. Jag spelade 2 turneringar förra året. Nervös, kallt, långa svåra hål. Spelade i blindo dessutom. Ja, det hjälper inte. Och då hamnade jag ju nästan sist på båda turneringarna. Så jag ligger på 800 blankt. Ja, men det. Så förhoppningsvis så kan jag ju skärpa till mig detta året. När man spelar så få så blir det lite väl. De påverkar ju väldigt mycket. Varje tävling blir ju liksom hela ens rating i princip. Ja. Bara få in vana lite första året och eventuellt detta året med. Det, syns det här eller? Ja. Jag tror jag ser nästan hela T-padden så det är bara kör. Yes. Och vi byter. Det är swap. Vi ser vad spännande vi ska ha nu då. Kul på lite längre hål när vi får byta. Ja. Mm. Vad har vi här? Du har en Crave. Den kan ju vara fint. Titta. Jag har rätt mycket understabilt har jag. Vad är det här? Det är hiten. Hiten, ja. Ja, den kanske är lite väl understabil om man ska gå lite aggressivt. Jag har inte kastat hit dock. Men... Nej, och Macbeth-hiten är betydligt stabilare än de som faktiskt visar -4. Liksom. Stig? Eller -3. Vilket jag har aldrig kastat en stig, konstigt nog. Nej, då så. Crave har jag ändå kastat, så det är tråkigt att ta. Ja. Ta något man inte har kastat. Precis. Okej. Okay. Yes. Jag har ingen aning om. Jag har hört väldigt olika hur många folk pratar om stig, så vi får se. Där någonstans har vi den. Ja, den följer. Lite högre än vad jag tänkte, men den följer bra. Men den fejdar väl ut. Dyker ut igen. Eventuellt att du ligger i skogen. Ska vi gå och lösa, tror jag. Hoppas jag. Jag tror det. Då är frågan. Ja, det är ju Crave. Min Crave är nog lite mer understabil än din. Ja. Ja, det där är stabilt. Det där är stabilt. Jag ville bara kolla vad det var. Den där är en understabil för mig. Distance driver. Sen vet ju jag att du har din den är ju... inspelade den roadrunner. Den kan nog passa bra, kanske. Du får tänka att jag har betydligt klenare armar än vad du har. Vi testar en roadrunner, får vi se. Oj! Pulled it! Deluxe! Ja, oh, vad tråkigt! Där var det inte diskens fel i alla fall. Nej! Nu ser han är långt där inne. Har du någon linje? Det finns inte mycket att hämta här, kan jag säga. Jag tror... att vi ska testa bara spela ut och försöka gå för par nu när jag tramsar bort detta på detta viset. Så frågan är om jag kan få igenom en berg, eller inte en berg, en järn härifrån. Men det är mycket skit i vägen. Ja, det är bara chansa. Ta väl första bästa. Ja. En gren i vägen. Yes. Hoppningsvis lite bättre läge. Jag tror kanske Explorer kan vara någonting och försöka bara gå högt och utanför och sen akta alla grenarna där med. Och inte direkt någon runna på jag heller.
Kom igen. Amen, vilken otur. Ja, det var ett bra kast ändå. Ja, såg ut som att jag skulle gå runt trädet härifrån, men det små marginaler. Yes. Nu försöker jag spela fram en berg kanske. En lite motvind. Och så får jag ingen skip. Ja, jag har kommit ungefär lika långt på fyra kast som du gjorde på första. Ja, jag tror berg... Jag vill svänga lite mer kanske. Får testa en Zone OS. Inte gör det, gjort det ju. Har du kastat den någonting? Nej, jag har aldrig testat det. Nej, spännande val. Man får ju passa på. Skippa den lite kanske. För det är lite lågt för att gå i... Jag har ingen aning om stabiliteten. Det är spännande. Ja, så... Säger att jag ska gå lågt, säger jag inte. Bra. Han la sig bakom min disk där på högersidan. Här ligger vi på rad. Varsågod och putta. Nu får vi se. Den här ska ju sitta. Jag håller ju tummarna för att han missar nu eftersom han tabbar mig på det här viset. Jävlar. Eller jag menar, bara putt. Då behöver jag slänga i den här för buggy. Om jag inte räknar fel. 1, 2, 3, 4. Ja, buggy. Oh, den lyfte så det var nära miss. Ja, det är bra. Fint. Motvinden. Går man rätt så, då är det Anders som flippar. Då ska vi se om det blir... vår egen, eller? Vi byter igen. Spännande. Mycket. Då har vi lite att välja på. Vi har en Crave. Vi har en Lots. Även Svea. Som jag tror skulle kunna passa... Jag tänker kanske Lotsen, att vi ska ge den ett försök. Nu är det lite motvind här med, men vi får se en del hyzer förhoppningsvis att den går mot korgen. Lite för inside. Väldigt mycket inside! Åh, vad jag spelar dåligt! Aj, aj, aj. Jag blir för nervös. Jag är på att ta min egen bag, men det ska inte jag. Jag brukar ju kasta något, jag brukar kasta Fireball här, så något sådär överstabilt 9 speed. Firebird Raptor eller något. Finns det, jag tror. Tveksamt, men en Thunderbird är bra. Rive är lite snabb. Jag tror inte det finns, va? Vi testar en Thunderbird. Jeremy Coling. Jag kan kasta en hög heiser. Den är inte riktigt lika stabil. Vi får lägga lite mer heiser på den. Ser bra ut. Ser bra ut, va? Lite långt, kort, va? Men en putt. Ja, en bra kast. Frågan är vad man ska skylla på för att man spelar så här. Är det vinden? Fel diskar? Eller bara allmänt dålig. Alltså jag har typ ingenting härifrån. Det är frågan om jag kan dra någon rullare igenom de här små pinnarna. Bara försöka ta mig ut för ett par, men jag tror det blir skitsvårt härifrån. Han är nästan ute, men... Nej. Han är nära. Det är fortfarande en lång putt härifrån. Med bara ett pyttelitet hål genom träden. Och alldeles för högt. Ganska nära. Isak har en tap in birdie. Det var inte kort. Du måste ju ha varit nära på Isak.
Jag tänker om du tog, för jag hörde ju grenar, så det måste ju varit de här. Ja, så som den sitter så måste den varit precis kort om mig, så att jag. Du måste ju varit riktigt. Ja, om du hörde grenar speciellt, ja. Jag trodde jag var lite lång, ja, men. Och jag trodde kort. Ja. Det var... Så nu tar du två strokes på mig. Vi flippar om väg. Ja, här är det ju tryggt att ha en disk man känner väl när den ska kasta spikrakt. Ja. Ja. Ja, vi nästan får köra ägget. Ja, vi kör väl en judge. Känns som att vinden gick ner lite. Ja, precis. Det är skönt. I alla fall här. Till bägen. Ja, det behöver man inte oroa sig över det i alla fall. Se. Där. Ja, fast du skippar åt andra hållet igen. Så. Ja, eller. Två grenar och sen mitt i fairway. Ja, jag ska inte klaga. Jag kör väl Svea. Som sagt, jag har inte haft ett bra utkast än, så det vore kul att kunna pricka i alla fall hålet nu. Men jag lägger väl mig till höger som vanligt. Lite låg, men gick igenom i alla fall. Vi har en varsin långputt. Ja, ska vi och se. Det värsta är att Isak är betydligt mycket bättre på putten än vad jag är. Vi kör en stepputt kanske. Jag börjar träna lite på. Bra. Nej, för hård. Jag skulle inte släppa. Nej, det här är som... Det är verkligen mitt emellan. Ska man steppa eller inte? Typ. Ja. Nej, lite nose down, men... Här ligger vi korg i alla fall. Ett varsitt par skulle jag väl vilja påstå. Ja, vi får se vad jag hittar, om jag kan paja det. Jag tvivlar. Man har ju gjort sämre saker förut. Har du planerat att tävla mycket i sommar också, eller? Alltså, försöka få till en del. Det är lite oklart hur mycket, men... absolut, jag har väl inget planerat i alla fall. Jo, jag har väl vad jag anmält till typ än så länge är det väl 3 eller 4 stycken. Ja. Men lite mer planerat också, men det är mer så här, man vet inte om man får till det. Nej. Men förhoppningsvis mer. Vi håller tummarna. Ja. Och att ratingen stiger. Ja, vi får hoppas. Det behövs. Då kör vi min eller din. Jag ska kasta dina. Spännande. Så vi får väl in i skogen och leta nu igen. Troligtvis. Vi förvånar dem om vi båda landar på fairway nästan. Men... Du har verkligen no faith. Ja, jag tänker lika mycket på mig själv. Ja. Minst lika mycket. Du har sett hur jag kastade och så bara nej. Det... Tror inte att han klarar detta. Vad är detta för någon? En judge. En rak putte. Kanske ska du försöka spela lite safe. Ja. Nu är det ju, kommer ju vinden tillbaka här med. Ja. Åh! Inte det bästa kastet. Inte det bästa. Ja, ska man köra lite? Gå lite, satsa lite kanske. Tar vi en. Ja, du ligger så långt över så nu kan du... Fischen, Cray. Ja, men det tror vi på. Går lite. Gå för igel. Ja, se. Jag har aldrig varit nära egentligen. Och så hoppas vi på en skip rätt ut i skogen. Vi ser. Jobbigt när man inte vet hur stabiliteten är riktigt. Ja.
Han lyckas gå in. Ah, dålig kick. Okej. Okay, jag kom igenom ganska långt ändå. Ja, och att du lyckades gå igenom träden med. Ja, men det är lite där man... Eller var det där du siktade? Ja, men jag la lite för lite hajse på den. Men den var lite... Den kändes stabilare än min. Jag har också en Fish and Crave. Ja. Men bara min har lite mer jack i sig. Så bara, känslan var att den var lite stabilare. Och det var den. För min hade flippet tidigare. Ja. Men jag la inte tillräckligt mycket. För jag tror att... Ja, jag vet inte vad som är bästa linjen egentligen. Att gå hela vägen. Det kanske är att flexa där ute. Ja, många går ju flexen utanför träden där. Men här, ja. I vilket fall, korgen är ju där borta. Jag ligger 90 graders vinkel här inne någonstans. Ja, det vet vi inte hur tjej var den är. Nej, ungefär här inne. Ser man syns där inne ens? Jag står här inne bakom träden. Jag är redig skogsmulle i den här videon. Det är tur jag har några videor som visar att jag faktiskt kan kasta. För i den här vet jag inte vad som händer. Jag får ju bara försöka lägga ut här. Jag tror att jag en forehand med bergexen bara en liten flick. Kanske ja, där. Tror han har det där lilla trädet precis i vägen dock. Jaha. Du har två MD-treor. Nej, MD-1. Två. MD-1 den ena. Vilken är? C-line, alltså den gulgrön neon är mindre stabil än den vitblå. Den röda är MD3. Ja, det var den jag sa. Ja, och den andra är MD1. Ja, och den är mindre stabil. Ja, den är mindre. Den är mer. Den har jag ju lite plan, den andra där vitblåa. Det är också en MD1. Jaha. Men den är mer stabil. Den är mer stabil än den gula. Ja, gulgröna. Jävligt snygg om inte annat också. Det är den. Straffet för dig kommer ju bli att sortera din bag för att du vinner över mig. Ja. Det är så osorterat nu och på alla möjliga håll och allting. Ja. Jag gissar ju på ett av träden i mitten. Det är nästan oundvikligt. Ja, jag gick förbi dem. Woho! Vi ligger för par. Långputt. Man vill ju testa Zone OS istället för Bergex. Och se hur det blir. Han är ju inte van vid Zone OS, så det är lite så. Måste vi lägga. Kul att han testar det, men... Lagom med Anheuser. För mycket Anheuser. Korgen är... Där bakom träden. Man ser lite av den. Flippar vi den så kanske vi kan stå något sånt här, va? Borde vara det lättaste. Frågan är vad vi vill kasta då. En reko kanske. Mm. Då får vi testa den här då. Den är ganska neutral till understabil. Yes. Rätt inspelad. Lagom sliten. En väldigt inspelad. Det ser ut som ett hål i den. Nej, det är det inte, men nästan. Där. Ja då. Ah, behöver jag förtjäna putt med putt också? Ja, men den sätter du. Så bara för skojs skull, så eftersom jag har lång putt så testar vi pixel igen. Bara för att Simon fanboy. Jag tror den är lite mer stabil än mina rekoputtar, så lägger den lite mer höger, tror jag. Åh! Ja, nästan! Bra försök. Kom igen. Nej. Det kände jag direkt. Chain out! Nej, det är väl inte så bra score på det här hålet. Nej, fick du... Men du fick par ändå, va? Nej, var sin buggy blev. Ja, precis. Jag blev lite osäker här, men det var ju när man gör dåliga andra kast. Ja, mitt dåliga utkast. Se om man får kasta sin egen bag eller inte. Oh, egen.
Nu ska vi se. Så har vi lite medvind. Ja, frågan är om man ska gå för en forehand. Ska jag till det lite. Måste nästan testa. Och för er som inte vet så är det mando på det trädet där vi är, så man måste gå på utsidan och sen är korgen. Den kastar jag här. Jätteunderstabil Svea som är väldigt sliten. Så den förhoppningsvis kommer den bara flyga, ja, inte fejda utan bara drifta vänster. Kanske få hjälp av vinden. Får se. Jag tappade botten direkt. Men du gick på rätt sida man då i alla fall. Ja, nästan bra. Nästan bra. Jag tror att jag kör gammalt hederligt Malta. Lite överstabil. Förhoppningsvis bara. Eftersom det är left to right så borde den ändå komma tillbaka lite grann i slutet. Jag tänker inte att jag försöker gå till korgen. Lite låg. Annars så ser den ju jättebra ut. En okej skip. En okej skip. Långputt för par. Eller för birdie. Här har vi disk, träd, korg och Isaac Rosen Vinch. Ja, det får nog bli en hajseputt. Ja, bara jag inte träffa tidigt träd så är jag nöjd. Eller ja, jag tror det finns nöjd. Den, här, ja. Den tar en gren åt fastan. Åh oh, nej, vilken rollback. Ja, den enda grenen att missa. Och sen att du landar i den lilla kullen som är framme vid korgen och sen rullar långt åt pipsträng. Ja. Jag tror den hade varit kort ändå. Men... jag skippade ju längre än vad jag trodde. Ja, men det blir det. Men fortfarande... det får man ju vara nöjd med. Fortfarande en lång putt, men... lite högt. Ja, vad tänkte du när du såg Foundation och de snacka om dig? Det var inte så att du hade skickat in någonting. De hade bara hittat det, eller? Nej, jag skickade in. Ja, du gjorde det. Jag fattade inte att det var så. Alla som de pratade om skickade man in. Jaha, jag trodde bara de hittade personer. Nej, inte. Jag vet inte, jag skickade in. Så vi har ingen aning om hur många som skickade in. Eller vad så tänkte jag få se. Det var ingen effort. Det var bara att skicka en bild med länk till PDG. Ja, jävligt roligt i alla fall. Ja. Oj, vilken dålig putt. Det var nog dagens sämsta. Jag tror att vi såg ut nästan som vinden tog den lite med. Ja, men det var dåligt. Jag lägger i din. Ja, det får du gärna göra. Lite... ingen svår putt. All right, hörni. Jag ligger plus 4. Isak ligger plus 2. Ja, inget bra. Inte alls bra. Katastrofrätt, vet du sagt. Får göra bättre sen. Nästa. Vi kör back nine nu. Det kommer i nästa video. Så får ni hålla utkik. Så titta in då. Så fortsätter vi.